Det luktar mint typ. Ja. Alltså det värsta var när vi var på Oktoberfest 2010. Men då får komma hit då. Då står vi på ett bord och så håller vi på med den där, exakt den snuffdosan typ. Och så kommer en kille fram bara, ni är också snuff så här. Så fram så har han en glasflaska. Och fy fan! Torka näsan. Folk är så dåliga. Ja, liksom nickande så här va? Alltså du har typ, man ska inte smeta det med. Du ska inte lägga det här. Där ja. Vart är Josef? Vilket helhjärtat skratt. Piffneger.